Det här hände i förra avsnittet. Svante han klättrade upp för hennes rygg. Åh, hennes päls känns så mjuk och skön. Han sätter sig bakom hennes öron. Han tar ett fast tag om hennes halsband. Nu är det dags att bege sig ut på äventyr. Nu är det dags att rädda julgranarna. Yeah! Vad händer i detta avsnitt? Men hur ska det komma ut? Svante kan ju inte öppna dörren. Han är ju alldeles för liten. Ingen fara, säger lilla Mjau. Lilla Mjau går fram till dörren, ställer sig på bakbenen, lyfter upp sina bägge tassar och greppar ett fast tag om handtaget och trycker ner den. Dörren går upp. Va? Kan du öppna dörren? Det visste jag inte, frågar Svante. Du brukar ju alltid krafsa på dörren när du vill in. Men det är klart att jag kan öppna dörren, säger lilla Mjau och puffar med nosen så att dörren går upp lite mer. Men vet du, jag tycker att det är artigt att krafsa på dörren, säger lilla Mjau. Det är mitt sätt att knacka. Svante han skrattar. Alltså, lilla Mjau är ju bara för rolig. Lilla Mjau springer genom hallen, raka vägen mot kattluckan i ytterdörren. Svante han hinner få skymt av pappa när de passerar köket. Han står vid diskbänken. Som tur så har han ryggen vänd mot dem. Tänk om han skulle ha sett minisvante på lilla Mjaus rygg. Vad skulle han ha sagt då? Det känns lite otäckt när man kommer fram till kattluckan. Den är ju inte så stor. Svanten hukar sig ner så mycket han bara kan. Han klarade det. Det gick bra. Bara efter en sekund så var de ute i kalla luften. Hur? Svante ryser till. Det är ganska kallt här ute. Men vet du vad? Det är ganska tur. För lilla Mjau har väldigt skön och mjuk och varm päls som han kan gosa sig ner i. På lilla Mjaus halsband så finns en liten lampa. Den tänds när det kommer ut. Det har blivit ganska mörkt där ute. Först så är det ganska svårt för Svante att kunna hålla balansen där han sitter på lilla Mjaus rygg. Han hoppar från sida till sida, fram och tillbaka. Nej, det här är ju jättesvårt. Hur ska han kunna hålla balansen? Men sen kommer han på, han kan klämma ihop med benen runt lilla Mjaus nacke. Det här fungerar ju mycket bättre. Han blir väldigt glad där han sitter och han kan inte låta bli att börja sjunga. En elefant balanserade. Har du hört den sången förut? Här kommer den. Balanserade.
månen lyser på himlen. Det är nog väldigt bra, för annars skulle det nog vara verkligen mörkt ute. När blev det så sent? Nyss var det ju mitt på dagen. Vad konstigt. Men Svante han tittar upp mot himlen. Himlen är full av stjärnor. Ha. Det är så fint och vackert. Det känns så bra det här. Imorgon kommer nästa avsnitt och då får du se hur det går för Svante och hans vänner. Thank you.